vetat det. Nu är det förberedelser inför kontrollvägning nummer två. Var är... Ja, där är ni. Var är de andra? Var är fettet? Det är som borta. Nu är det kontrollvägning. Har du en sax där? Ja. Vi ska klippa lite. Vi ska göra magtesten här. Jag hade inte med plånboken. Vi söker. Ja. Ja. Oh. Vuxna män gör saker tillsammans. Oh. Oj, oj. Ja, ska jag börja den här gången då? Alltså, du gav dig kallingarna. Ja. Jag ska ha helium i stjärten. Fan, kom igen nu. Var lite hög. Var lite schysst nu, lilla vård. Ja. 111,2. Kontentsen, heter det så? Peter Gunnarsson. Nu jävlar, nu går han på hårt här när han tar oss. Ja. Ja. Vänta. Oj, jag har gått ner. 114,8 på PG. Bra jobbat. 114,8 säger du. Och nu ska vi se Anna i kallingarna. Men när han ställt 2020 så kommer vi att vara under 100. Ja, vad började du på PG? Va? Vad började du på? 115 och... Tre eller? Tre, ja. Det kan vara, jag kommer inte ihåg. Kilo, det är bra. Jag kommer inte upp så här i grön där på grunden. Nej. Jo. Jag vill inte. Jag har aldrig sett hon där, den där jambalaya portionen där, laja igår. Vad säger du där? Den kanske kom ut lika mycket också. Nej, det är det som är krisen. Håll, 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 hå
90,6 på honom då. Sätt upp 200 gram. Det är tröjan. Tröja. Nej, men jo, men du har en jättefin bomulls t-shirt nu. Det är ju tjock bomull. Är det inte? Ja. Ja. Ja, Anna. Vi kan ta hårspänet, vi kan ta hårspänet i handen. Man måste vinna kilo. Måste vinna gram? Ja, bra. Bra. Ring Stefan. Och ringen av. Nej, jävla stilla. Jag vill inte, jag ångest för det här. Är någon helg som har varit täckad? 69,9. 69,9. Skitbra. Och så har jag börjat träna, hur känns den? Det är, ja, det är samma problem med som ja. PG sa det, att jag har ju problem med att jag bygger ju muskler, va? Ja. Oj, vad hårt det var. Sådär. Like ja. Jag jobbar. Hur mycket ska jag dra in och... Du vinner ju på länge. Men du kan inte ta på brallorna. Tanken är alltså att snörerna ska bli kortare och kortare då. Men vad är de gamla snörerna? Varför har ni inte varit snörerna klippt? Men vi har ju. Ja, men det har vi ju. De gamla snörerna. Om du räknar reporna. Nej, men vi ska hänga upp. Det är uppifrån som man ska lägga på. Vi skulle göra ett snöre för varje. Ja, så var det ju.